Hörru, jag ska bara dra en liten grej här som jag tänkte säga innan vi tar upp vår kära gäst på scen. Tänkte berätta då, får vi se om han tycker att jag har rätt här lite. Men enligt min egen forskning så har ju då SLT bildats 1913 av en herre som heter Karl Ramström. Men har sitt säte då i Luxemburg enligt mina noteringar. Det hette då SLT, Sveriges litografiska tryckerier. 1 augusti 1970, då bytte man då namn till SLT. Och det var tidigare då ett namn på ett av dotterbolagen i det här SLT. Det är väl kanske mest känd för SLT Bell, papp, kontorsmaterial, material till skolor och sånt, kartonger. Men det blev ju också film av det här till slut. Men vet ni vad? Vi välkomnar Christer Andersson tycker jag. Stora applåd. Yay! Närmare micken, de har inte det tydligen. Men... jag vill säga igen att jag är hedrad att få vara här och tacka för att du får komma. Vi tycker det är fantastiskt kul att du är här, Christer. Det här gänget är ju då väldigt många som samlar just på VHS-filmer som var aktuellt när du var verksam inom SLT. Och SLT är ju då ett av de absolut tidigaste bolagen inom VHS och uthyrning på den tiden. Så att om jag har förstått rätt har väl du varit med egentligen sedan begynnelsen där, va? Jag var ansvarig för filmdelen. Kan du höja ljudet lite? Går det att höja? Jag kommer lite närmare. Är det här okej? Ja, det är bra. Jag kom in som nummer två. Och jag var ansvarig för filminköpen. Så att jag var nog... ja, det var Martin Lindskog och jag som startade det här. Ja, den här... hela den här affärsområdet som video väl var. Så vi var två. Jag var en av dem. Då, 1979 eller 80? Ja, 79 måste det vara, för då var ju en massa papper du skickade till mig som är daterade 80. Så att, stämmer, 79 var det då, eller 80? Ja, jag tror det stämmer ganska bra. Men hur kan du förklara lite närmare hur själva idén föddes om att skapa ett videobolag av just SLT som är känt för någonting helt annat? Alltså, det var väl det som var... jag som kom från... när jag träffade Martin han var akademiker och jag var kreatör mer. Och när vi mötte varandra så funderade vi båda två lite grann över varför en koncern som SLT gav sig på det här med video. Och vi tror egentligen att det var för aktier, att man trodde på den här utvecklingen och att man skulle räkna hem sitt engagemang. Så att ända fram till Studio S så tror jag man hoppades på det, men där hände ju någonting som ni vet. Men jag tror att SLT Video var en investering som aktieägarna trodde på. Det var väl så. Så vi körde på. Det var väl i stort sett historien. Ja. Hur länge höll ni på? Alltså hur länge fanns SLT? Jag var där mellan 79 och 87. Jag lämnar SLT Video 87 och går till Sveriges Television, ansvarig för inköp. Ja, för public service, televisionen i Norden. Så att jag lämnar alltså SLT Video och går till en helt annan värld, kan man väl säga, att SVT och public service var. När det gäller, alltså, den sortens filmer som jag jagade, som jag började jaga i Sverige och Europa och i Los Angeles. Det var inte den sortens film som jag sen skulle leverera till Sveriges Television. Så det blev på något sätt att gå till en annan kultur. Men det var okej då. Efter de 7 väldigt fina åren, eller 8 åren med SLT-videon. Fantastiska år, faktiskt. Hur såg själva idén ut? Alltså, den här... ska förklara. Vad var tanken med SLT-videon när du började? Alltså, det svåra för mig som programarbetare då var... hur får jag med mig filmbolag... alltså, hur kan vi övertyga
ett filmbolag att de lägger sin film på ett VHS-format som kan kopieras och som kan användas fritt. Idag talar man om att det är DRM som skyddar att flytta ett format. Men då var det ju så att lägga en film på VHS, det var ju lite grann självmord, för den kunde hända vad som helst med den, okej. Så det svåra var när jag kommer till de svenska distributörerna. Det fanns en kille som hette Inge Ivarsson, känd. Alla de svenska filmbolagen gick jag till först och frågade, är det okej att vi testar med ett antal titlar från er på VHS på våran label Essent Video? Och så började det så. Alltså de svenska leverantörerna var de som jag gav mig på först. Så det var så det började. Vår idé var att försöka få de små först. Och sen ska vi ge oss på majors, alltså Paramount, Universal, Columbia och TriStar och de stora. Så det var det var den strategin vi hade, ja. I stort. Hur gjorde ni själva urvalet sen av filmerna? Hur gick det till? Videohandlarna i Sverige ville ha Bud Spencer, Terence Hill och liknande. Och ni som kan det här, ni vet ju hur det var då. Alltså, det var de filmerna som var lokomotiven som skulle dra de andra. Alltså det var som ett tåg. Lokomotiven, det var de tuffa actionfilmerna. Och så skulle man försöka sälja på handlarna 8 andra filmer. Alltså 2 hyfsat bra och 10 andra. Det var Essent Videos lilla affär. Så det är mot återförsäljarledet. Några bra filmer och sen 7-8 som var okej. Vi sålde paket. Ja, Erik har en fråga här. Nej, alltså jag har bara en fråga för att jag tror jag är yngre än alla andra. Och det är så här, de filmerna som uppenbarligen var stora då, typ Bud Spencer och det här. Hur står sig de mot de filmerna som är stora idag? Alltså de filmer som man minns. Var det filmer man också var tvungen att sälja på? Alltså jag undrar om ni... Alltså, idag är det så att jag... Tack, under den tiden när jag började med Essent Video så var det så att jag har varit på den vägen hela livet och fortfarande så jobbar jag med film. Vi har en kanal som heter Cineasterna som riktar sig mot landets bibliotek. Men din fråga, så jag inte... Alltså jag undrar om det inte är som så idag. Till att börja med finns det inga videobutiker längre. Tyvärr. Ja, det är ju alltså så tråkigt. Så alltså jag vet inte hur det är med det segmentet idag. Hur det lever. Alltså jag kan inte riktigt det där med... Jag har hört av filmbolagen att det är bara 3-4 filmer som går att släppa på DVD idag. Därför att det är någon slags nedförsbacke för branschen. Så jag måste säga att jag är inte säker på det alltså. Nej, jag tänkte mer på från den tiden, för den tiden du var aktiv. Var det så att om man tar det på 70-talet, vi tar en... Vad vet jag? Rosemary's Baby, whatever. Någon stor film. Var den svår att sälja jämfört med en Bud Spencer-film? Ja, jag tror att det var så i början att handeln ville ha action. Alltså man ville ha B. Alltså inte, jag ska inte säga B action. Det finns inget sånt där, för att vem bestämmer vad som är B och A. Men alltså man ville ha bra action. Alltså Motorsågsmassakern som var en del av vår svarta säck. Kommer ni ihåg svarta säcken? Som vi hamnade i Studio S. Ja. Vi satt och gömde oss, jag och Martin, en kväll när vignetten till Studio S drog igång. Och vi kunde tänka oss vad som hände uppe på huvudkontoret på SLT när Göran Elvin i bild säger att det här är SLT Video som är en koncern som ägnar sig åt att utbilda våra barn. Nu har de startat ett bolag som heter SLT Video. Och vad är tanken med det? Där började väl... Alltså, när det händer, då tror jag då börjar... Då börjar de interna kriserna i SLT. Man börjar ställa sig frågan, varför ska vi vara engagerade? Men din fråga, att branschen har förändrats, idag är det något annat. Idag är det något helt annat. Alltså. Förlåt, jag måste bara få ställa en, som många här tänker, vi som samlar på SLT-receptet, eller har gjort och så här, att det blev ju ett break på något sätt från de här vita kvadratiska, de vita till de svarta, och sen så kommer ju Grease, Jesus Christ Superstar, Gudfadern, och helt plötsligt en helt annan grej förutom italienska, engelska, amerikanska lågbudgetfilmer. Alltså,
Tror du att vi hade kunnat klara oss med film från independentbolagen? Alltså? Vi hade ju konkurrenter. Alltså, jag tror att det var Hem, att Göran Sjöstedt och gänget på Hem, Hemvideo, där hade vi en konkurrent. Vi jagade samma bolag. Vi hade på något sätt tömt ut oss, alla de mindre som vi ville åt. Europa, vi jagade i Italien, jag var i England och försökte få tag i Alistair McLeans, Dödens dockor, alla de. Det tog slut. Och vi tjänade mycket pengar. Vad gör vi då? Vi gav oss på CIC Video. Vi träffade dem. Vi åkte till New York och träffade MGM. Betalade stora summor för att få ett par majors. Och då fick vi med oss dem. Och då kom de gula. Då var det Grease och då var det den här. Jag tror vi gick över till de gula omslagen då. Nej, det var vita fortfarande. Det var vita fortfarande. Ja, okay. Gud, det är så jävla roligt att höra det här. Det är grymt alltså. Alltså, jag tycker den här tiden, de där 10 åren i mitt liv, de har ju varit väldigt viktiga, för att om jag inte hade varit med på den resan och gått igenom den dörren då tror inte jag att jag hade varit kvar i den här filmvärlden. Men idag är jag ju där med båda fötterna och hela själen fortfarande. Så att det var en viktig stund och en viktig tid när jag träffade Martin Lindskog. Martin som tyvärr dog en morgon. Ja, han var ju väldigt, alltså han dog alldeles för tidigt. Så att det är inte så många kvar från det där gänget som startade. Men vilka år var du aktiv där och jobbade? Vilka? Jag började som programchef i början av 80 tror jag. Och så höll jag på till 88, 87 eller 88. Mm. Då hade det hänt så pass mycket saker inom koncernen så att... Ytterligare en fråga här. Mycket frågor. Bra. Ja, jag vet om det är bra vidare där. Men alltså, du pratar om den svarta säcken där. Det är därför vi är här. Ja, jag förstår. Ja. Alltså, jag förstår det. Ja. Och du pratar om text-tjej som är säker. Du har ju även den svenska... Det kanske det är den hela graden som samlar världen idag. Det är ju Bo Arne och Benius Driller. Vi hade ju Kristina här. Hur kommer det till det sig att ni tog er an... Det går ju lite så här rykten om att Breaking Bond också fanns på SVT och så vidare. Så det är en annan väldigt... Alltså Bo Arne Wibenius, han vet att vi har ett lager av hans både Breaking. Han gjorde väl den här Dot också, va? Gjorde inte han den här Kangaroo, en barnfilm också? Hur Marie träffade Fredrik. Ja, hur Marie träffade. Ja. Ja, just det. Alltså Bo Arne Wibenius, han vet att vi har ett lager. Jag sa att vi har ett lager. Jag var och försökte faktiskt i veckan att komma in i vårt lager för att ta med mig. Jag ska be att få en namnlista sen så ska jag skicka er. Ja, jag köper det direkt. Bo Arne, han vet att vi har ett antal av de titlarna, men ni vet att de är känsliga, så de är inlåsta. Därför att det är juridiska saker med dem. Men finns Breaking Point där alltså? Finns Breaking Point? Med reservation så jag är inte säker, men det kan vara så. Vi kan ha en Humatic Master på Breaking Point. Du kan få mitt visakort sen. Visa kort. Ja, men jätteintressant. Det är jag inte med om det här. Det är jätteintressant. Ursäkta, kan inte Ronny få köra på för ja. Ljus? Kan inte ta frågan sen? För vi kommer ju bombas med frågan. Okej, då kör vi. Ja, men vi fortsätter där vi var nu. Tänkte på just det här med lagret. Vi kan vara där vi nyss var. Hur ser det ut där? Alltså, finns det mer spännande grejer? Och finns det mycket exemplar? Är det bara masters? Eller är det färdigtryckta med omslag och allting? Då tar vi en annan ikon. Mats Helge och jag, vi har ju upplevt stunder. Och Mats Helge, det mesta Mats Helge gjorde före Sverige åt svenskarna. Jag tror vi samlade på oss mycket av Mats Helges grejer när han började att försvinna åt höger eller vänster. Så att vi har samlat på oss mycket från den tiden nere i en lokal. Och jag träffade Rickard på Super 8 och berättade att vi pratade om det och skulle jag få många att han ska vara överallt. Så att vi har en del kvar som ligger i ett lager som vi ska ta fram och titta på en dag. SVT-video finns väl inte kvar idag? Jag tror inte det, fast jag vet inte juridiskt
om det är så, därför att upphovsrättsligt så är det någon som äger lagret. Alltså det är någon som äger det, eftersom det står SLT Video upphovsrättsligt på både de VHS:er som jag ser här, men de som vi har i lager. Så att vi har ju till exempel mastrar ifrån den tiden på Paramount Universal som vi hade som lån när vi skulle släppa releaser. Va? Så att vi har mycket kvar. Så att jag tror det finns något SLT som någonstans. Kanske i Luxemburg att de har kvar något bolag där, möjligtvis. Mm. Vet du då, tänk på, det är ju jättespännande. Det är ju kittlande för många samlare att det finns. Hur färdiga med produkterna? Har ni till och med tryckt upp dem med omslag och så? Alltså att färdiga kassetter och inte släppt dem? Eller finns det lager på thriller och sådana här saker? Alla titlarna som vi gav ut under alla år, de var vi notoriska med att stoppa undan. Jag vet inte om ni har talat om Bengt Kåring. Bengt Kåring var en väldigt speciell kille som höll till ute på Lidingö, som jag träffade i början. Alltså, under våra allra första veckor så höll han på och kopierade VHS. Vi hade väl ett 25-tal maskiner och slavar och körde till oss. Och Bengt Kåring fick order att samla precis allting som vi gjorde under de här spännande åren. Det skulle samlas på och stoppas undan för en sån här dag, alltså den här tiden. Så att det ligger där i ett lager. Allting som vi gjorde finns det minnen kvar av, fysiska minnen också. Där nere i någon källarlokal. Det är helt otroligt. Ja. Vilken kulturskatt som ligger bara gömd. Ja, det är faktiskt så. Också. Den behöver ju se dagens ljus. Ja. Men jag tänker, hörni, att det vi gjorde då, det var ju att vi tänkte så här att vi hade rättigheterna för Sverige, Norge, Danmark, Finland, Holland, Belgien. Därför att de var subtitled territories, alltså textade territorier. Och så tänkte vi att nu när vi har de alla filmbolagen, varför gör vi inte en 24 timmars filmkanal när vi ändå har rättigheten av content? Och så köper vi bolag som heter Filmnet. De har sin moder i Holland, Belgien, en kille som heter Rob Howard, tror jag. Och då startar vi Netflix, kan man säga, fast då. Vad heter det? Alltså Netflix som vi har idag. Filmnet hette vi. Så vi startade ju Filmnet som var 24 timmars filmkanal redan då, 80 vad det var. Så vi var ju ändå på det spåret som idag många är när man knäpper på Netflix för att se whatever. Så det var, vi trodde ju på den linjen. Vi i något läge så sålde koncernen Filmnet till Kanal Plus, franska Kanal Plus, som sen blev C More Film, right? Tror jag. Så att det var historien, alltså. Filmnet som vi köpte för vi tyckte det var ett coolt namn, blev en 24 timmars filmkanal som såldes till Kanal Plus, som blev C More Film. Så såg nog kedjan ut, om jag minns rätt. Det är några år sedan. Där undrar jag mest för att jag undrar över gammal TV. Var det någon skillnad mellan C More och Kanal Plus och Filmnet? Alltså jag tror att Filmnet, vårt Filmnet var ju egentligen sen, alltså annorlunda på det sättet att vi var tvingade att använda de filmerna som var från vår partner, alltså CIC Video, det var ju Paramount Universal, Columbia, TriStar och några fler. Vi var tvingade att använda de katalogerna. Idag Netflix tror jag väljer mer selektivt, framförallt sina serier som de har producerat som de måste ligga fram i menyn med, men vi var tvungna. Vi var tvingade ändå ta det som de hade i sina kataloger. Jag tror min fråga var kanske onödigt specifik. Jag menar mer så här. Jag kände till Kanal Plus när jag var ung. Om man jämför Kanal Plus mot C More och Filmnet, det utvecklades liksom den här idén. Var någon skillnad i hur det fungerade från när det började eller slutade? Jag tror det handlar väl mest om content. Det handlar väl om mer om filmerna då, därför att på något sätt så är ju content is king. Alltså jag tror det handlar om att det handlar om den tidens bästa filmer mot den gamla tidens
bästa filmen på något sätt. Men konceptet affärsmässigt är väl detsamma. Det är liksom som Spotify. Man betalar en summa för att få tillgång till en kanal. Jag kom lite tidigare här som vi är inne på. Du nämnde ju det här med Studio S. Jag är lite nyfiken på, alla här känner ju till debatten Studio S som gick för 100 år sedan på TV. Min fundering är hur ni hanterar det som företag på SLT. Ja, om det har varit någon tung kris under åren så var det förstås just då och dagarna, veckorna, månaden efter då det här media och alla som kände sig manade att tycka till hade synpunkter på varför SLT ger sig på ett sånt gig. Alltså, och då blåste det ju nordliga vindar inne på vårt kontor på Brunnsgränd i Gamla stan. Då var det så att då var nog allt ifrågasatt. Så det var på något sätt att överleva det där racet och vi försökte så gott vi kunde. Va? Men det var ju, ni vet ju. Varför har CEO valt att döpa sitt filmbolag till Studio S? Ja, alltså, det är ju en tid som ni har, ni vet ju, det var ju liksom en dag och några dagar som är historia. Nu vet jag att Anders har sagt att vi ska ställa frågor efter det här slut. Men jag måste ju bara få säga det här för att SLT är ju på något sätt känt för att vara rätt så clean. Det har aldrig varit hardcore, alltså hardcore grejer förutom utan trosor i London. Som vi känner till, som har hardcore grejer i dem. Och då är ju funderingarna över Breaking Point som hade också hardcore grejer i. För att ni har ju aldrig släppt något snusk på det sättet. Alltså det enda undantaget var de danska, de här tjurens, alltså där blev det ju bråkigt för vi gjorde en deal med Danmark där vi skulle släppa hela den serien tjurens tecken och de här från Anders Sandberg i Danmark. Det var inte så över, det var nog ett feltänk där, men vi gjorde det, men det är nog enda gången. Det var ett rätt tänk till att börja med. Okej. Vem kom den här utan trosor i, var kom den från för bolag, kommer du ihåg det? SLT. Ja, men alltså svensk film, jag köpte den från en svensk bolag. Ja, men ni som har koll på det här, utan trosor, kör David. Ja, jag hade mest en parodi, men... Kom igen. Ja, alltså, vadå, utan trosor är en brittisk film som den kom både i kvadratus och den kom i svarta SLT-formen. Den gjorde det? Ja. Och det vet ju alla här att det är ett misstag. Det är liksom, alla ser att det här är en engelsk sexkomedi som det helt plötsligt dyker upp lite hardcore. Vilket alla är lite förvånade över. Och glada. Det är frågan hos oss här. Det var ju ingen jävel som tittade på de här filmerna och släppte ut dem. Det är vår förklaring till att varför det här hände. Ja, du har nog rätt i det. Alltså till att börja med då var det så här att vi skulle leverera 10 filmer i månaden till handeln. 10 titlar. 2 skulle vara riktigt bra och de andra skulle vara okej. Därför ska man sälja ett paket, då måste det liksom vara någonting i paketet som handeln tycker är bra. Och då blev det upplägget. Så att vi hann inte riktigt med. Alltså det är 120 filmer om året. Mitt ansvar var, jag hade utgivningsansvar. Martin hade utgivningsansvar, men jag var ju den som skulle stå för filmerna. Så att ansvaret för det var nog fördelat mellan mig och Martin. Jag tror, om det blev så. Men regeln inom SLT var glasklart, det fanns en gräns och där på det var definitivt på fel sida om den gränsen. Dagens fråga.